Loki as Asgard. Okej, okay, alltså inte det Asgard vi normalt sett hanterar, utan annan Asgard. Skulle du definiera ditt hem som annan planet, annan dimension, annan... Jag skulle säga annan dimension. Okej, okay, Asgard, annan dimension. Har dimensionen något speciellt namn eller några andra kännetecken? Just nu så planerar jag på att ändra namnet lite grann till Loki's Domain. Har inte gått jättebra, men jag tror att så länge Thor är lite upptagen med Hulk så kanske. All right, noterat. Planerar inbördeskrig med en oregistrerad mutant. Check. Har du fyllt i några speciella papper för att delta här? Några sjukdomar, annat som vi behöver veta? Alltså, vet du vem jag är? Jag vet exakt vem du är också. Jag hittar inte dig i mina papper. Och det är en mycket allvarlig förseelse. Vi kommer vara tvungna att deportera dig tillbaka till sagda domän om vi inte hittar ett tullregistrat på dig omedelbart. Det innebär att du ska skicka in blankett 5, 6, 2, 8 och 9B i tre olika exemplar. Och det här skulle egentligen ha gjorts innan din ankomst. Ja, jag får väl tänka på att ha någon av mina små slavar. Ingen annan får skriva under de här papperna, utan de måste fyllas i av dig. Annars kan vi inte garantera att allting är helt korrekt i dem. Och självklart var den här den dummaste dagen att glömma min stav. Om att du inte blir lurad av sånt här. Du behöver prata med doktorn där framme om du ska använda ett psykiskt papper. Men jag fick veta att det här är jordiska pengar. Clark, vad har du sagt till Loki? Jag vet inte, jag kommer ihåg. Tequila var inblandat. Tack. Ge dem så mycket kärlek som de förtjänar.